så här 500 likes så kommer det komma en podcast med mig och min kompis Jonathan. Med ett väldigt bra koncept, och det här konceptet är att vi kommer intervjua massa killar som håller på med just ridning, som Pontus Westersten, Ingmar Hammarström, Tom Switzer, Filip Switzer, Lukas Arvidsson och många många fler. Så 500 likes är det som gäller, så kommer vi börja med en sån podcast. Tjena allesammans, välkommen tillbaka till en helt ny video här på min YouTube-kanal. Och i dagens video så ska jag gå igenom en liten grej angående Lisans ponny. Nämligen det är så liksom att den här ponnyn som Lisan har fått, den är liksom för bra. Och Lisan har inte kommit på den nivån ännu. Så vi ska egentligen skicka iväg den. Så att de här som vi skickar den här hästen till, de är så här jätteduktiga på att rida och så. Så vi kommer skicka ponny till dem. Och så förhoppningsvis kommer Lisa kunna rida den här ponnyn om kanske ett år. Vem vet, det kanske tar mindre också, men förhoppningsvis så kan Lisan då rida den här ponnyn. Men just nu är den lite för svår för henne att rida, vilket är jättetråkigt. Men man får lösa situationen och bara se på det ljusa som kan ske liksom. Men jag tänkte berätta lite mer om detta lite senare in i videon, så det bara stanna kvar. Men yes, i dagens video så kommer jag hoppa lite med mina hästar. I alla fall Carvino ska hoppa idag. Chica kommer nog inte få hoppa, men då är det i alla fall en häst som jag kommer hoppa idag. Och sedan var jag även på Lotta Björde träning i, vad var det då? Jag var väl i, jag tror att det var måndag tror jag att det var. Tror jag att den här träningen var. Så jag tänkte att jag ska lägga i lite snuttar från det, lite filmsnuttar från telefonen. Jag har haft problem med telefonen och flytta över filerna från telefonen till datan på senaste tiden. Så jag får se om det går, om det kommer lite Lotta Björde träning. Men det här kommer bli en liten stallvlogg. Det var faktiskt väldigt länge sedan jag gjorde en normal stallvlogg. Så det kommer i alla fall bli en liten stallvlogg, och det är superdunder väder då, som ni ser här. Okay. Men jag kan säga er, det var tvärstorm för typ 2 dagar sedan. Alltså det blåser som satan i gatan. Men yes, jag ska i alla fall nu gå till en Carvino. För det är han jag ska börja med, för att mamma ska se den åka in och jobba på ett ställe. Så hon ska i alla fall hjälpa mig. Så jag tänkte att jag börjar med Carvino då, så kan jag ta Chica själv sen. Och jag märker nu satan vad vit jag är i den här kameran. Fast det är också ljust bakom mig. Så jag ska gå och till Carvino i detta underbara väder. Så, den stängs ju aldrig. Men jag har mycket tankar angående en podcast också med min kompis Jonathan. Nämligen det är så att jag har kommit på ett ganska bra koncept skulle jag vilja säga. Men det är det, jag vet inte om ni vill att jag ska börja podda. För att det är liksom många som har frågat om det. Men vi kan säga så här, om den här videon får 500 likes så kommer jag starta en podd. Men det är ett svårt mål, men vi får se. För liksom jag vet inte om det här är någonting för mig liksom. Men 500 likes på den här videon så kommer jag börja podda. Så allt upp till er. Jag kan säga konceptet senare i videon också. Så det är bara stanna kvar. Men nu ska jag gå in, nu ska jag gå och ta in Carvino. Så tjena. Stuck in the rain.
Okej, medan jag gör ordning karbinen nu så kom jag på en briljant idé, tyckte jag i alla fall, att jag ska göra en live nu. Och så ska jag be mina följare göra en liten utmaning i varje video, tänkte jag. Så i varje så här, vlogg eller någonting så kommer jag göra en live på Instagram och så kommer jag fråga just er vad jag ska göra i vloggen. Så jag får se hur det här går, jag ska i alla fall starta en live nu på Instagram och se vad folket säger. Okej, så där, nu är jag live här på Instagram och så får vi se om det kommer in några folk. Så det kommer i alla fall in lite folk. Men yes, men tjena allesammans, hur är läget? I alla fall, jag tänkte i alla fall starta en liten live nu för att jag håller på att spela in, oj, vänd kameran. Där, jag håller i alla fall på att spela in en King Kong vlogg just nu. Och jag kom på en briljant idé att jag kommer göra en live här på Instagram och be just mina följare. Vad skulle jag säga? Just det, be mina följare skicka lite förslag vad jag ska göra i mina vloggar. 1 hour later. Så där, oj vad svart det var, vi gör så här. Jo, det är hon. I alla fall Carvino är klar. Lisa. Lisa, har du tagit andan pepper? Ja, hur gick det då? Bra, bra, bra. Ja. Nej, men nu ska jag i alla fall ta hoppan och så ska jag berätta senare angående den här live-grejen, hur det gick. Så jag tänker, jag ska hoppa lite nu och så återkommer jag alldeles strax när ni har sett klart från det. Så ska jag berätta hur det gick med live-grejen och så vidare. Okej, jag har ett litet problem. Min mamma skulle tydligen åka iväg nu. Så jag tror att min farsa kommer komma och filma. Jag vet inte satan hur det kommer gå, men... Om man säger så här, jag tror att han inte vet hur man först och främst höjer hinder. Och sen så hur man startar en kamera och börjar filma. Det här kommer bli klurigt menar jag. Ska hoppa tänkte i alla fall mellan 30 till 40 idag. För han ska jag faktiskt egentligen bara hoppa. För det var länge sedan nu. Så han ska bara få hoppa lite högre. Blir det under, men vi får se vem som kommer att filma där. Oj, oj, oj. Fick snor i fejset. Okej allesammans, nu så har jag hoppat klart Carvino och jag måste säga att han hoppade super fint idag. Så det fanns liksom 3 räcken framme när vi kom dit och jag tänkte, vad kan man egentligen göra av det liksom? Så jag valde att höja upp det lite så blev det lite högre och så suttade vi igenom det som ingenting liksom. Så det var jättekul, eller hur Carvino? Du tyckte att det var jättekul. Ja. Nej men senast han hoppade var ju måndag så då var det inte så äkt liksom. Det var mera teknik för Lotta som sagt. Och jag tänker att jag lägger kanske in lite mer om det senare i vloggen. Men i alla fall nu när jag hoppar klart så här lite högre hinder och sådär. Så brukar vi alltid ta här Blue Lotion liniment. För det är jättebra för musklerna och lederna när man hoppar lite högre. Så vi brukar alltid ta det här på ryggen och så benen.
där skiden har varit. Jag ska göra det nu så ska ni få en liten time lap tänkte jag. För det här är vi varje gång när vi antingen varit på hoppträning eller har hoppat lite högre. Så brukar vi alltid göra det här. För Carvino fick såna här sprutor på ryggen. Och det är liksom märken som jag har försvunnit. För man ser här att det prickar här. Och det är från nålarna och det försvinner inte. Och vi vet liksom inte varför. Så då tar vi alltid det för att det ska kunna bli bättre. Nej, men det är jättekonstigt med de där nålarna. Vi tog det efter Falsterbo liksom. Men... Ja, nu ska jag i alla fall sätta på det här. Får ni lite timelapse. Så där, nu är det blue lotion här om på. Det är väldigt viktigt att gnugga så det kommer verkligen in. Så det inte bara liksom är på pälsen. Så jag har gnuggat väldigt, väldigt rejält. Men nu ska jag sätta på täcken alldeles snart. Jag tänkte att jag kan torka lite på ryggen innan jag tar på täckena tänkte jag. Men sen ska du ta igen. Lur. Han ser fett taggad ut. Åh, vad skönt. Just det, sen angående Chica, jag sa att jag skulle rida henne också. Men jag tänkte igenom hela veckan vad hon har gjort liksom. Så jag tänkte att hon kan få en liten vilopaus idag. För jag ska ändå ner i stallet sen så får hon gå i lite i skrittmaskinen då tänkte jag. Istället för att liksom göra ett riktigt ridpass. För att hon har red dressyr igår och så hon hoppat två gånger den här veckan tror jag. Jag tycker att det är så skönt att bara njuta det här sköna vädret. Men vi har Kemma, då jag ska starta en live igen. Så får vi se hur det går. Tja! Bam! Tjena! Det var länge sedan alltså. Men nu är det så här att jag skulle starta en live på Instagram och se liksom vad folk vill att jag ska göra i den här vloggen. Så jag ser nu att det är 56 personer online. Får se om någon vill hjälpa mig med det här. By the way, jag kommer inte kolla in den här linsen nu. För att jag ska kolla in här. Tjo! Hur är läget allesammans här på en... vad är det för dag? Det är ju lördag idag. Det är det ju. Okej, så jag har haft en liten live nu. Och jag kom på att det var väldigt svårt att ha en live på eftermiddagen. För det kom inte in lika många personer. Men en av de grejerna som jag fick in förut när jag hållde på att göra ordning i sallet. När jag hade en liten live. Och det var att jag skulle ringa upp följare. Så jag lägger ut en liten story nu. För att se om det är någon intressant person som vill skicka sitt nummer. Så kommer jag ringa upp den här personen och fråga lite frågor i läget och sådär. Så får jag liksom återkomma i den här videon när någon liksom har skickat in sitt nummer så jag kan ringa upp dem. Så tjena. 1 hour later. Okej, så jag tänker så här också, den personen som skickat upp den här liksom grejen. Jag screenar det så det kommer upp en bild här på skärmen nu. Så nu får jag gärna gå in och följa henne och ge henne lite respons. Men jag tänker så här, jag ska ringa upp den första personen nu. Så kör vi. Hallå. Ja men tjenare mannen. Tja! Tja! Hur är läget? Det är bra. Det är bra! Fasen vad nice! Vad du... Vad sa du? Själv då? Ja men det är bara bra, jag sitter och spelar in en liten video. Det kanske du redan visste. Hallå? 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 Ja, hallå? Ja, det laggar lite men... Ja, vad har du gjort idag? Jag har varit med min lillebrorsa på innebandy avslutning. Kan jag gå ut och rida idag sen? Ah, vad nice. Det är ju jävligt nice. Men det är så här, har du någon fråga till mig? Så tänkte jag att jag tar och svarar på den. När fyller du år eller så? Jag fyller faktiskt så 9 mars. Så det var en månad sen, typ, ish. Ja. Ja, så det var jävligt nice. När fyller du år då? 23 juni. Oh, ja det är ett tag kvar du. Det är ett tag kvar. Men mannen, ta hand om dig. Ja. Ja, så hörs vi. Ja. Ja, ha det bra, tja. Så där var första personen, en riktigt härlig grabb alltså. Riktigt härlig. Så jag tänker så här, vi återkommer om det är någon till som skickar in innan jag avslutar den här videon. Så blir det King Kong. Nej, vi gör så här, ingen av de här numren jag ringde svaren. Så jag tänker så här, jag avrundar videon nu. Så får ni ha det så jävla bra. Så glöm inte lämna en liten subscribe. Glöm inte lämna en liten like. Så här 500 likes så kommer det komma en podcast med mig och min kompis Jonathan. Med ett väldigt bra koncept. Och det här konceptet är att vi kommer intervjua massa killar. Som håller på med just ridning. Som Pontus Westersten, Ingmar Hammarström, Tom Switzer, Filip Switzer, Lukas Arvidsson och många många fler. 500 likes är det så gäller så kommer vi börja med en sån podcast.
Och så glöm inte notisklockan för att få notiser när jag lägger upp något nytt här på min YouTube-kanal. Så får ni ta hand om er, så hörs vi i nästa video. Så peace out!